Men vi ska råda bot på denna misär och låta Stig Helmers stora sångskära Claes-Göran Dahlberg framföra Havsörnsvalsen på sitt mycket speciella sätt. Då, kära publik, ber jag er föreställa er mig som två personer. Dels en kille i min egen ålder, 26 år då, som har en ljus kostym, en beige, skevjott. Med en ljusblå skjorta, halmhatt, folkpartihatt. Och på fötterna har jag folkpartiskor, halmskor. Bredvid mig står en tjej i passande ålder. Vi låter tänka oss att hon är 19-20 år sådär. Har en vit klänning på sig med små, små blå blommor. Förgät mig ej. Hon är omålad. Har ingenting i halsen. Håret är utslaget. Benen alldeles nyrakade. Och ingenting på fötterna. Så utspelar sig det här fruktansvärda ödet som jag nästan misstänker att ni redan känner till. Svart mot en gyllene sky, en havsörn framåt svävar, vilar på vingarnas par, svejar mot havsytan ner. Där under stormvindens gny, andungen skyndar att fly. Vingarnas små emot svallvågor slå, som på öde havet går. Men i en vik man hör musik österna ton. Man tar ett gupp och man får konversation. Min fröken, vet ni vad jag såg idag från strand? Jag såg en havsörn som slog ner och tog en an. Havsörn är vingarna skrämmande där, nådde vår flyende an. Trött på att dyka och ensam på sjön, sökte hon simma i land. Just som hon nådde vår skyddande vik, havsörn är vingarnas stolta musik, hördes på nytt och i havsörnens klor, det lilla anden till himlen for. Jävla skit. Nej men, Claes-Göran, det är bara en sång. Nu är han ledsen. Tror du att du kan fortsätta? Nej, jag får bättre motgång. Kom, så. Nej, är det verkligen sant? Och tänk den stackars lilla i dessa rysliga klor. Hackar av absurdens ned. Kunde hon mig komma loss? Nej, hon försökte förstås. Men kära ni, såna klor sitter i. Man blir aldrig, aldrig fri. Min herre, det är en örn och jag är en an. Det tycker jag, det riktigt känner jag ibland. Och därför är jag också rädd för era skor. Klor. Klor. Det är nog farligt, mycket farligt, säger mor. Inte för det ni är rädd vad jag tror. Men ni kan likna en moan som vill fly undan. Ja, ur era klor. Aj, vad ni dricker min an. Gör jag, förlåt mig för all del jag ber. Folk vet ni pratar så mycket om er. Alltså, ja. Men det gör inget, för ni dansar så härlig vals. If you find your sweetheart in the arms of a friend,
måste erkänna att jag känner mig lite prålig i den här sviden. Men det känns schysst. Det infinner sig ett slags tuppighet. Vi människor älskar ju sånt här, fast de flesta förtränger ju det. Det kallas för dålig smak. Men barn som inte har några estetiska skuldkänslor, de tycker ju det här är väldigt fint. Visst tycker ni det? Jag vill att ni ska tänka på Elvis. Han är min kitschguru. Jag menar, man kan ju inte annat än tycka om en snubbe vars liv vimlar av gullar med svidar, skära Cadillacs, polynesiska djungelrum och trehjuliga Harley Davidson-maskiner. Sen sjöng han ju rätt så okej också. Han har ju fått många efterföljare. Little Pekka till exempel, som är Finlands svar på Elvis Presley. Och som ni snart kommer att märka så föredrar Little Pekka att framföra sina Elvis-hyllningar på sin mycket säreget österbottniska dialekt. Take it, Pekka. Med alla solo med där då skrapar alla så i en kaka. X kax kolvis. Mitt joulu me täällä kokkolojen sälä. Mulla on hieltälä suuru soula mä saa. Herra joulu me täällä flippalo uu me täällä kakku. En ara suulana minä siirrän lätrot. En lätrot. Niin näkriä mä seä loulun. Vankelaana, vankelaana, rakkaana. Minä saan täällä on saumutuina sää. Mitä säkkälä on ruudmata? Enä rokkolo huono, enä saukko tunnilla lata. Enä ho, ei kukula, sekä vaan rock. Älä rock. Lata, niitä loutu, tanseana vankilaan rock. Nu finns den här, färgen som alla trodde var en omöjlighet, den rutiga färgen. Genom en bearbetning av det hexagonala gittret i molekylerna har vi på Helmers tekniska lyckats gruppera och separera det svarta och vita färgpigmentet i vår färg. På ett ögonblick kan du nu spraya upp ett schackbräde, en skåpdörr, en målflagga eller varför inte ett helt köksgolv. Känns livet långrandigt, gör det rutigt med rutig färg från Helmers tekniska. Häromdagen på Jateparken för att träffa lite fina fläckar. Men jag brukar inte dansa för då blir de bara rädda och sticker.
Då fick jag se en jänta som jag tyckte var en riktigt snygg. Nej, vad gjorde du med henne då? Jag gick fram och dunkade i ryggen. Sen sa jag lura. Jag kommer från Sura. Jag kommer från Sura. Jag hoppar med och mura börja klockan fyra. Och om ni vill snoka har jag pengar på bankboka. Rum med egen nyckel, lätt i motorcykel. Det är sagt som det var här. Någon jäkla tid. Gå fortare. Nu måste vi ta om det. Springa fram och lägga brickor och slå på bara för att göra sig märkvärdigt. Nu missar ni en massa bara för att ni tittar på den lilla skiten. Vi tar om det här sista precis som på hockey i sån här slow motion. Man ska inte slow motion men ändå. Nej, men snorsakta, du vet. Okej. Repris. Vi tar inte hela va. Det här med julklappar, det kan bli en verklig plåga för mig. Vad ska jag ge Arne? Det måste vara något dyrt, för han brukar alltid köpa något dyrt till mig. Stress, stress. Och sen har vi moster Ingrid. Och henne får jag säkert en sån här virkad duk som jag tycker är så ful. Fast jag sa att jag tyckte det var så söt. Stress, stress. Och så vill jag bara ha hårda paket. Fortfarande nu i vuxen ålder så känner jag ett sting av obehag om jag får ett mjukt paket. Jag tror att det är så att mitt barn, jag hatar mjuka paket. Medan mitt rationella och duktiga vuxen, jag naturligtvis inser att raggsocker, det är precis vad jag behöver. Uff. Jag gillar inte julafton, det är en vidrig dag. Med kletig gammal risgrynsgröt och julkorv i sitt spad. Och inte heller får man de klappar man vill ha. Nej, jag gillar inte julafton, det är en vidrig dag. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Inget mjukt och äckligt, bara hårda paket. Att få en massa kläder är det värsta.
jag vet. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Förra julen fick jag en tröja. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Av farsan fick jag raggsocker av stickigt yllegarn. Med torra varma fötter blir du stora starka karl. Hur kan man vara så korkad som man ger sånt till ett barn? Nej, han kan dra åt peppan med sin gamla yllegarn. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Inget mjukt och äckligt, bara hårda paket. Att få en massa kläder är det värsta jag vet. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Jag gillar inte julafton, det är en vidrig dag. Med kletig gammal risgrynsgröt och julkorv i sitt bad. Och inte heller får man de kläder man vill ha. Nej, jag gillar inte julafton, det är en vidrig dag. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Inget nytt och äckligt, bara hårda paket. Att få en massa kläder är det värsta jag vet. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Jag vill att tomten ger mig bara hårda paket. Men det är klart att ibland så gick man ju på nitar med hårda paket också. Jag erinrar mig en liten händelse i min barndom som i grunden är en politisk fråga. Det handlar om klassamhället. En jul så fick jag konstruktionslådan teknik. Och barn till välbärgade föräldrar, de fick låda nummer 10 och jag fick låda nummer 3. På locket så fanns det en lyftkran. Med låda nummer 10 så kunde man bygga lyftkranen, men med låda nummer 3 så kunde man inte ens bygga underledet. Och sånt, mina vänner, skapar socialister. Undrar vad det här kan vara för fint då. Och en termos, precis vad jag har önskat mig. Jag hade köpt mig en termos i en affär ner i Målilla. Den var jättefin tills jag slog i kaffe. Då gick den ut i 1000 bitar. Då ringde jag ner till Hakan. Så kallas han som har affären. Och sa som så här: min termos är sönder. Finns det någon garanti på såna? Jag sa det, Hakan, mycket grovt och mycket långsamt. Han talade väldigt långsamt och grovt. Var den röd, min gosse, så får du vara utan. Men var den grön, får du en ny. Bytte nämligen bara ut gröna saker. Då sa det jag så här till Hakan: jag känner stor sorg och försakan. Så att säga, termosen var grön som sommarens gräs. Det var så poetiskt som han började gråta. Med stockad röst sa han: du får 2 nya termosar. Jag har några liggande här på lagret.
som jag har fått ut försäkringspengar på. Och de är gröna båda två. Termosar som är så röda, de får man inte byta mot gröna termosar. De får man byta, byta, byta om man vill, om man handlar hos Hakan ner i Målilla. Ja, mina vänner, det har varit ett stort nöje att få ramer under denna förvirrade timme. Och lugn bara, ni kommer snart över det här. Annars får ni skylla på mig. Jag har i alla fall haft hemskt trevligt med mina egendomliga kamrater i Lars Vegas trio, Sven Rubins, Bröderna Slut, Little Pekka Endrotsis och inte minst Stig Helmerts. Och både som Lasse Åberg och som Stig Helmerts så vill jag få tillönska er en synnerligen trevlig julhelg. Men som en liten ljuspunkt så här i midvintermörkret och för att ni ska ana kommande fröjder så ska vi avsluta programmet med en klämmig liten sommartrall. Tra-la-la-la-la-la, goda vänner och glada unga, när du går med varann och sjunga. Tra-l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 a. Vägen är så lätt att vandra när vi sjunger med varandra. Solen lyser klar i höjden, i vårt öga lyser fröjden. Ut i solen sjöa glittra, ut i skogen på fåglar kvittra. Tra-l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 a. Landsvägen går vi sommardagar genom hult och hagar. Utöver nejden klinga skav och glada landsvägstrall. Sjung hopp, tra-la-la-la, tra-la, hopp, tra-la-la-la, tra-la, hopp, tra-la-la-la, tra-la, hopp, tra-la-la-la. Sjung hopp, tra-la-la-la, tra-la, hopp, tra-la-la-la, tra-la, hopp, tra-la-la-la, tra-la, hopp, tra-la-la-la. Jaha, Stig Helmers och hans galna vänner, synnerligen välgörande så här på julaftonskvällen. Och nu, kära vänner, nu är det tid för Aktuellt. God kväll. USAs president George Bush benådade idag den förre försvarsministern Caspar Weinberger för hans medverkan i den så kallade Iran-Contras-affären. Weinberger har anklagats för att ha förtigit sanningen om vapenförsäljningen till Iran och en bidrag från försäljningen till högergerillan Contras i Nicaragua. Rättegången skulle återupptagits den 5 januari, men istället har nu alltså Weinberger och fyra andra benådats. Även om de handlade fel så gjorde de det av patriotiska skäl, sa George Bush.
Bill Clinton är dock kritisk till Bush beslut och säger att det kan uppfattas som att den som arbetar åt regeringen står över lagen. Den ryska nyhetsbyrån Interfax uppgav idag att Boris Yeltsin och George Bush ska träffas och signera ett START 2-avtal strax efter nyår. Avtalet som begränsar antalet kärnvapen har förberetts länge. Och nu säger Yeltsin att Bush ska få slutföra arbetet innan han avgår den 20 januari. Toppmötet har dock ännu inte bekräftats från Vita huset. De deporterade palestinierna har nu suttit fast i 7 dagar i ingenmansland. Maten och vattnet uppges vara på upphällningen och de deporterade har idag fastat i protest. Vid det möte som snabbinkallats i Kairo kom de 4 arabiska utrikesministrarna dock överens om att inte avbryta fredssamtalen. De 4 utrikesministrarna från Syrien, Libanon, Jordanien och Egypten kommer kväll fram till en gemensam ståndpunkt. Man uppmanar FN att se till att Israel låter de deporterade palestinierna komma hem innan ett visst datum. Fredssamtalen ska dock fortsätta. Också i Kairo idag möttes PLO-ledaren Yasser Arafat och den egyptiske presidenten Hosni Mubarak. Det arabiska beslutet ikväll får ses som en seger för diplomatin kontra upptrappat våld som Arafat tidigare idag uppmuntrat till. Och också som en seger för Mubarak som tidigt tog ställning för att fredssamtalen måste fortsätta. På Gazaremsan har idag en ny affärsstrejk utan slut utlysts och stenkastning och tårgas rapporteras också. Samtidigt lastar just nu Röda Korset lastbilar med mat och vatten till de deporterade i väntan på ett officiellt besked från Israel om de får leverera hjälp genom Israel. Libanons regering vägrar sedan i tisdags låta Röda Korset komma fram genom libanesiskt territorium. Massdeportationen som följde på dödandet av 6 israeliska soldater är nu inne på sin 7:e dag. Mellan solens uppgång och nedgång har de deporterade idag fastat. Maten och vattnet är nästan slut, men en annan anledning till fastan är kanske att förhindra att massmedia glömmer bort tältlägret i gränslandet mellan Libanon och Israel. De över 400 palestinierna har upprättat ett presscenter i ett av tälten. Och tack vare mediebevakningen är just de deporterade som hittills vunnit på deportationen. Trots minusgrader, luftvägsinfektioner och vattenbrist. Deras organisation Hamas och dess sak har fått stor uppmärksamhet och Israel har enhälligt fördömts av omvärlden. De 3 fängslade svenskarna i Bagdad har idag fått besök av anhöriga som kommit från Sverige. Någon signal om ett snart frisläppande har däremot inte kommit. Och nu säger FNs generalsekreterare Boutros Ghali att möjligheterna till en benådning skulle öka om Sverige skickade en hög svensk diplomat till Irak. Men den lösningen tror inte UD på. Jag anser att vi har gjort de humanitära gester med råge som irakerna har efterfrågat. Och jag tror inte vi ska föra in nya element i bilden. Jag tror alltså inte för närvarande att vi ska föra in politiska element och därmed ge irakerna intrycket att man kan pressa den svenska sidan ytterligare. Saken är